Vi kör på här då. Då vill jag önska er varmt välkomna till SKAS utvecklingsdagar. Jag heter Svante Livgren, kvalitetschef på SKAS. Vi är mitt i dagen här då, den andra dagen. Och innan jag... Det här har vi då jätteroligt att Jörgen Herlofsson är här och ska prata om hälsofrämjande samtal. Och det, vilket är särskilt roligt eftersom vi ser att ett av de viktigaste utvecklingsområdena för oss är ju det personcentrerade angreppssättet och att också de hälsofrämjande samtalen. Hur kan vi genom att förstå varandra och människan, personen, stödja patienten att rekrytera sin inneboende förmåga och stärka sin egen hälsa? Låter det bra? Rekrytera sin inneboende förmåga. Det kan vi göra på en gång. Innan vi släpper in dig också bara slå ett slag för att sen kommer att det finns tipspromenad. Och ni har det på andra sidan på det här fina programmet med utställare och postervandring som man, och det går att rösta på nätet också. Och på tipspromenaden kan man svara. Det är en tävling det också. Där kan man vinna priser. Så, varmt välkommen Jörgen. Jätteroligt. Tack. Ja, tre kvart ska vi tala om det här. Och vad är det som gör att jag har hamnat i den här positionen? Det kan man fråga sig. Min bakgrund som ni ser är ju psykiatrin, och dock inte akademiska sedan Eldkvarn brann, utan det är på senare år som jag har en koppling dit. Och sen har jag också en psykoterapeutinriktning. Och det som har gjort att jag har kommit in på temat hälsofrämjande samtal, personcentrering, ni vet, det här hakar ju rätt mycket i vartannat och man borde kunna göra en bra fusion på något sätt, låta det ena dra nytta av det andra och så. Ja, det som har fört mig in på det har väl egentligen varit att från det här psykoterapiarbetet så har jag upptäckt att de flesta samtal i psykiatrin, det är ju inte formella psykoterapier, det är ju vanliga, så att säga, som man då kallar i bästa fall stödjande kontakter. Och då inser man ju snabbt att där finns det väldigt lite reflekterat, genomtänkt, beskrivet om hur man kan göra något bra av det. Och det där har man haft problem med. Så jag tyckte att det här var jag har skrivit en del om det stödjande samtalet och hur man kan få fason på det. Och då plötsligt så kommer man mitt in i det här. För där är ju kärnan just att få till stånd ett genuint samarbete. Och inte så att säga en envägskommunikation, utan det måste vara tvåvägshistoria. Så ja, därav det faktum att jag står här just nu och ska köra igenom ett antal funderingar. Teman för eftermiddagen, jag ska se, jag måste hitta ett sätt att röra mig lite här. Det är bara rummet som är gränsen. Är det det? Ja, jag måste se vad jag ska säga också. Det syns där, så då får jag titta dit. Teman i lite kortfattad variant är sjukdomsprocessen versus hälsoprocessen. Vi är alla medvetna om att genomgående i sjukvården så är det sjukdomsprocessen, både insjuknandet och nedgången och i bästa fall bättringsprocessen som ligger i fokus. Och det är alltså sjukdomens förlopp man tittar på. Medan hälsoprocessen har faktiskt en annan fokusering. Det var det där med rekryteringen, så att säga. Man ska rekrytera, vad var det du sa? Hjälpa patienten rekrytera sin inneboende potential att stärka sin hälsa. Ja, jo, men det där tar sig. Alltså, man ska ha med sig ett levande subjekt och inte en trasig apparat, så ska man kunna säga. Sen tänkte jag tala, jag vill gärna lägga ut texten en aning om att det handlar också rätt mycket om vilket ordval vi har. Vilka ord och formuleringar vi använder. Och därmed också någonting om attityden. Hur gör jag? Hur ser mitt vad ska man säga, med kroppsspråk ut när jag pratar med patienten? Alltså för exakt samma saker kan sägas av två olika personer. I ena fallet så går det käpprätt åt skogen för att det är någonting avvisande i tonfall och kroppsspråk. Och den andra personen kan få precis motsatt resultat, att man når fram väldigt väl. Och den enda skillnaden är hur man låter på rösten, hur man agerar och hur man använder sig av blickkontakt och sånt. Det kan vara precis samma ord. Exakt samma ord. Så att vi har väldigt mycket som vi behöver. Det där är en sån där professionellt utvecklingstema egentligen för var och en av oss forever. För man blir aldrig färdig med det där. Och det är också ganska kul att känna efter hur gör jag för att nå fram.
Ja, det där låter värre än vad det är. Kunskapssynen genom årtusenden. Men jag tänkte göra en liten snabb överblick för att visa vad slags kunskap vi har värdesatt under olika epoker. Och att vi nu står lite inför ett paradigmskifte i och med att vi börjar värdesätta den mänskliga, mera humaniora-baserade kunskapen och föra in det i vården också. Det kommer jag till. Ja, och där ligger också nära där med objektifiering, subjektifiering. Jag brukar få på pälsen för det, för att det är ingen som förstår vad jag menar med objekt och subjekt. De tror att det handlar om grammatik. Det gör det ju inte i första hand, utan man talar om objektifiering. Då möter man en annan människa som om det var någon slags livlöst, en bil helt enkelt, säger vi. En tvåbent bil. Det är en objektifiering. Jag tillskriver inte objektet känslor och upplevelser och synpunkter och värderingar. Det är en slags maskin som jag ska ha koll på då. Och sen kan jag få det här objektet då att underkasta sig mina direktiv. Det som vi har i kikan här, det är ju en subjektifiering. Alltså att få personen att bli en levande människa med en egen livshistoria, egen karaktär, egna värderingar, egna synpunkter och prioriteringar. Och det ska matchas ihop med våra viktiga professionella kunskaper. Så det är den där matchningsprocessen som är viktig. Och då är det fråga om ett samarbete. Sen lite förstås om hinder och möjligheter. Men då kör vi igång, tänkte jag. Är det någon skillnad på det här? Alltså om man tittar på det så, jag har blivit så less på det här ordet med bemöta hela tiden. Utifrån många olika funderingar. När vill jag bli bemött? Alltså, bemött, det är som att någon bemöter mig. Nästa steg är att någon hanterar mig när jag spårar ur och säger något dumt eller något. Det är liksom som att någon annan ska ha koll på mig och bemöta mig så att jag lugnar ner mig eller något. Det kanske jag är lite extra känslig för sådana ord, men jag kan tänka mig att bli väl bemött vid charcuteridisken på livsmedelshandeln. Jag blir väl bemött där. Det är en trevlig kille eller tjej som står där. Det är väl bemött. Det är inget möte med charcuterihanteraren. Men kommer jag till vården med mina livsfrågor och min hälsa, mina hälsoproblem och vad det kan vara, då är att bli bemött. Det är en anonymisering i det, tycker jag. Så det känns inte riktigt kul. Varför heter det vårdplan hela tiden? Det är ju vår spelplan som man då definierar. Jag har frågat om man kan göra någonting åt det där. Och det har jag fått ett massivt nej på. Därför att det ingår i lagstiftningen. Det står så i svenska lagtexter. Sjukvårdslagarna. Där används ordet vårdplan. Det kan jag inte göra någonting åt. Ja, så även om det står så i lagtexten så kan ju vi tala om hälsoplan. Det är inte förbjudet att tala om det, bara vi vet att vi är inne på ungefär samma tankar. Det har lite bättre klang, tycker jag. Och det är mycket snack nu för tiden, man ska ställa massa krav på patienter. Och då är jag där igen, jag är väl lite känslig och då reagerar jag. Tycker jag, ska de komma och ställa krav på mig nu också? Alltså man känner sig mästrad och uppläxad i förväg. Jag skulle hellre känna för att man gemensamt gick igenom förutsättningarna så att man blir lite realitetsanpassad och inte blir utsatt för kravställande. Det känns lite som att det är en kampsituation när någon ska ställa krav på en. Tycker ni jag är jätteparanoid och misstänksam och överkänslig till min läggning? Inte alls. Inte alls. Här, då är vi flera då. Jag tänkte att jag kanske är skadad ifrån åren inom psykiatrin och har fått en slags hudlöshet för sånt där som handlar om att man ska styra och ställa med mig. Men ni, flera av er i varje fall är med på det. Så att, okay. Få hjälp! Vad kan jag hjälpa dig med? Och sen så kommer man och klagar över att patienterna är passiva. Ja, men säg inte att ni ska hjälpa dem då. Det är ett passiviserande språkbruk. Visserligen inget jättesteg ner i något djupt dike, men ett litet kliv ifrån att vi ska göra det här tillsammans. Det är ingen stor sak, men jag brukar fundera över det. Jag vill inte säga, vad kan jag hjälpa dig med? Man kanske kan säga, vad ska vi ta itu med tillsammans? Kan man säga det? Vad ska vi ta itu med tillsammans? Det kanske är lite drastiskt. En del blir, ja, man får fundera över ordvalet där också. Medskapare är ju en modern variant.
Det här är det som jag tror inte vi ska läsa igenom det helt och hållet, utan det här var det jag var inne på, att människor är något annat än döda ting. Och när man gör sjukvården allt mer industrialiserad, alltså man plagierar industritänk, så riskerar man att tappa det som är viktigt för oss, nämligen ett genuint personligt möte. Nya patientlagen är ju intressant faktiskt. Och nu har jag plockat ifrån kommun- och landstingsförbundets bildmaterial där de använder formuleringen från mottagare av vård till medskapare. Och det tyckte jag satt väldigt bra faktiskt. Att vara en aktiv medskapare skulle vara en utveckling av patientrollen. Så det är en del annat som kommer med på köpet. Jag valde att ta fasta på den första meningen. Mycket av det andra handlar om patientens rättigheter att klämma åt oss när vi gör dumheter. Och det är i och för sig rimligt, men det är väldigt mycket fokus på det. Det kopplar lite till att jurister och politiker, för dem är det här ständiga konflikten. Det är så det går till. Hela juridiken är ju organiserat som, det är en advokat som ska säga att min klient är oskyldig, det är en åklagare som ska säga att hon är skyldig, och det är en domare som ska avgöra vem som är mest trovärdiga. Alltså det är ständigt konfliktbaserat tänkande. Och när juridiken kommer in och ska stötta vården, så utgår man ifrån att patienter och vårdpersonal är i konflikt. Det är det man behöver skydda patienterna mot. Och det är inte någon till det, men det är en bit ifrån det vi talar om. Alltså det personcentrerade hälsofrämjande arbetssättet bygger på att vi på alla sätt försöker skapa en gemenskap och inte utgå från att vi ständigt är i konflikt. Så det finns en liten jobbighet i den sidan, men det hinner vi inte lösa idag. Här är lite sådär formuleringssaker igen. Den sjukdomsinriktade synen på vårdens utformning. Patienten söker hjälp. Vi som proffs utreder och behandlar och rehabiliterar också. Apparatfel. Andra meningen var faktiskt för några år sedan när jag fick kontakt med psykiatrin på Akademiska i Uppsala, så hade de på sin hemsida, på, jag tror att det var faktiskt på intranätet, där stod det att deras uppdrag var att utreda, behandla och rehabilitera patienter med svårare psykisk ohälsa. Och då var jag så elak så jag frågade, vad gör patienten under tiden medan ni gör allt det där för er? Sitter de och väntar medan ni utreder, behandlar och rehabiliterar dem? Då tog de bort det. En hälsoinriktad syn handlar ju om att patienten, vare sig de tänker så eller inte tänker så, så är ju idén att patienten konsulterar vården för att ta tag i någonting. Ta tag i sin situation, sitt liv, sin hälsa. Nu vet vi ju alla att alla tänker ju inte så. Många är ju indoktrinerade i att man kommer till vården för att få hjälp. Inte att man kommer dit för att ta tag i sina hälsoproblem. Men det är väl en sån där språkbruksjustering som kunde vara bra, att man försöker utgå ifrån i sin dialog att de är här för att ta tag i någonting. Tänker det är lite samma princip som i skolan. Om man utgår från att tonåringarna är hopplösa slashasar, då förblir de det. Om man utgår från att de är här för att lära sig och ständigt försöker att bjuda in till inlärning och allt vad det kan vara, då ökar chansen att de lär sig något också. Det är samma princip här. Om vi i vårt språkbruk bjuder in till att här, nu har du kommit hit för att kunna ta tag i saker och ting som är viktiga för dig. Jag ska gärna bara bistå dig i det arbetet. Och det är väldigt mycket viktigt. Det är bara du som kan ordna. Och jag kan komma med en del synpunkter som underlättar för dig. Ja, det här är ju egentligen urgammalt. Man har alltid talat om läkekonst som en mix av sakligt uppbyggd vetenskaplig, naturvetenskaplig kunnande och någon slags humaniora, en slags förståelse av en förmåga att avläsa människans något sån där, en annan människas sinnesstämning och ställa lämpliga frågor om man märker att inte kontakten funkar. Så det är egentligen klassiskt. Så det är inte då. Här har vi då en liten illustration till det här. Nu kommer vi in på hälsosamtal. Den här
doktorsfiguren till vänster om staketet, han genomför just nu ett hälsosamtal, som ni ser. Han varnar för vådorna av tobak, alkohol och olämplig föda. Men vi ser ju också att han, det är någonting i hans utstrålning som kanske inte direkt är inspirerande för patienten, som onekligen ser skräckslagen ut. Så det går ju att göra det tokigt. Idén med doktorn på utsidan är förstås att det här är en doktor då som försöker sätta sig in i vad är det här för en person? Vad är det som är viktigt för i det här fallet honom då? Och då kom de omedelbart in på fritidsaktiviteter. Det var ju mycket sånt som var viktigt för honom. Och i det sammanhanget kan man sedan föra in de teman som är viktiga för att den här personen ska ha möjlighet att ha en så god hälsa att han kan utöva sina intressen. Han kan ägna sig åt det han gillar. Det är ju ett sätt att skapa ett motivationssystem. Om man vet vad som är viktigt för personen så kan man haka på dem med att hälsoproblem begränsar kanske ditt svängrum och utöva det du vill göra. Och får man en färdväg. Då kan man säga att det på höger sida handlar om någon slags tvåpersoners psykologi. Alltså någon slags emotionell kontakt. Här kan man ju säga att det finns ju emotioner i luften, men det är inte direkt kontakt, det är ju antagonistiskt. Han skrämmer ju patienten. Lite tillspetsat. Men ni känner nog igen att det finns, man ser den här spännvidden. Somliga drar mer åt vänster sida om staketet och andra drar mer åt höger sida. Ja. Varför tar jag upp det här då? Ja, då kommer vi in på varför det är så viktigt att få patienten som medskapare. Det handlar ju om att förvånansvärt mycket, alltså ju mer vi lär oss om människans livsstil och konsekvenserna av livsstilen, kan man säga att det är förvånansvärt mycket kring ohälsa som har att göra med hur vi hanterar de påfrestningar vi möter i tillvaron. Då är vi redan förbi det här att det inte bara olämplig kost och alltså alkohol och droger och dålig kost och dålig motion, utan det kan handla om väldigt mycket mer som vi upplever som påfrestande. Och när man inte riktigt mäktar med att hantera sina påfrestningar så har man numera mer och mer klart för sig att risken för både psykisk och fysisk ohälsa ökar om man har bekymmer som man inte kommer till rätta med. Och de bekymren, om man då vill använda ordet stress, hela media numera översvämmas ju av att svenska folket mår dåligt och vill in i min bransch. De vill in till psykiatrin, vilket vi känner oss ganska illa rustade för det är en väldigt massa livsproblem som kommer och det är inte riktigt det vi har bäst kläm på. Så att stress kan man nog tänka i vid bemärkelse, det är allt sånt som vi har svårt att klara av olika skäl. Och då inte minst sånt som normer och ideal. Och för den delen, vara sjukskriven är ju med det här sättet att resonera faktiskt också en stressfaktor. Det är inte tempostress. Det är motsatsen. Det är meningslöshetsstressen. Tillvaron känns hopplös. Jag är utanförställd. Jag träffar inte andra människor. Jag räknas inte som arbetsför. Så att det är också en påfrestning. Och när man kommer in på vilken förmåga individen har att tackla det där, så som ni ser så lägger jag rätt mycket krut på motivation som är mycket mer sammansatt än vad man ofta tänker. Den enklaste lösningen är att man motiverar folk genom att göra dem målinriktade. Det är ju så industrin vill ha det. Vi ska tävla med varandra, då blir allting så bra. Ju mer man tävlar, desto mer skärper sig folk. Om man ska konkurrera, då går det alltid mycket bättre. Det håller ju inte jag med om. Det är ett sätt att motivera som passar somliga. Men det bygger på att man har ett något sån här skapligt intakt självförtroende och självkänsla. Att man kanske har en känsla av tillhörighet, att man har en krets människor omkring sig som man känner stöd av och samhörighet med. Och att man har ett genuint tro på att det här är meningsfullt. Man kan göra den där listan ännu längre. Så att motivation är rätt sammansatt och kan kräva en del funderingar av och till. Stressbetingad ohälsa. Ja, det kommer ju mer och mer kunskaper för varje år.
jag satte det område som jag är mest bekant med då, depression och ångest överst, men sen kommer ju det välkända med hjärt-kärlsjukdom och smärtproblem, men sen kommer ju immunförsvaret och metabolt syndrom och både en och andra in som konsekvenser av vad som händer när vi är belastade och inte kan hantera det. Så där är ju ett viktigt område. Listan är ju långt ifrån komplett, som ni vet här. Ja, det här låter ju lite övertygande. Det är klart att vi ska möta personen och försöka att få personen att bli en samarbetspartner. Och då får man, när man i det sammanhang man talar om det, så får man ju de här svaren. Det är inget nytt. Det har vi alltid gjort. Det är sällan jag får invändningar när jag pratar om sånt här. Jag pratar också väldigt mycket om psykiatrisk diagnostik. Får sällan invändningar. Folk säger att det är alldeles rätt, alldeles rätt. Men de gör ju inte så. De säger att de gör så som jag föreslår, men de gör inte så. För annars så finns det ingen förklaring till det elände som man ser av och till vad gäller psykiatrisk diagnostik. Och det finns ingen förklaring till att situationen ser ut som den gör generellt sett i vården, om det skulle vara så att man alltid har gjort så här. Så folk håller med, och jag tror att de gör det i god tro. De förstår helt enkelt inte vad man talar om av någon anledning. Och det är väldigt konstigt, tycker jag. Då bör man tvivla antingen på mitt förstånd eller på deras förstånd, och så blir det, får man singla slant om vem är det som är på fel sida liksom. Det är inte lätt. Det är tids- och resurskrävande. Ja, det man inte kan, det tar ju tid. Det ser ni ju alla, om ni har sett på Undercover Boss någonting på TV. Det är lite kul ibland, då ser man de här cheferna, de som har sett det. Hur de är verkligen långsamma och gör bort sig hela tiden, det är ganska kul. Det är samma sak här. Om man inte kan det här och är trygg i det, så tar det ju tid. Det är väl inte så konstigt. Det finns en hel del skrivet om att ett personcentrerat, hälsoinriktat, hälsofrämjande samtal kring en medicinsk frågeställning tar ett litet ensiffrigt antal minuter längre tid om det görs på ett bra sätt. För att man med hjälp av en anpassat sätt att samtala om det, så kommer man fram till väsentligheterna snabbare. Och patienten blir mer, vanligtvis mer engagerad om jag tillåter patienten att bli engagerad. Det är mycket det handlar om. Alltså, bjuder jag in patienten att vara engagerad. De flesta då som är skeptiska till det här, de tänker att herregud, hur ska det gå? Då kommer ju folk in och säger sina upprepade dumheter, och så ska man försöka att hantera deras konstiga svar och så. Ja, det kanske du ska göra. Men det är inte så svårt. Man kan fråga så här, men hur har du kommit fram till det? Och så går man in i en mycket kort dialog kring till och med de mest underliga kommentarer man får. Och så kan man komplettera med att säga, jag har lite annan bild. Vill du höra hur jag tänker? Istället för att kriga. Det går ganska lätt. Och då blir patienten intresserad. Jaha. Så jag vill nog hävda att det är inte så tidskrävande om man i den bemärkelsen bjuder in till en dialog kring det. Ytterligare en börda för medarbetarna. Ja, det är ju klart att lära sig någonting. Det är ju alltid jobbigt, kan man ju säga. Det är ju en börda, förstås. Bättre att förbli okunnig, men... Ja. Flummigt. Resultaten blir inte bättre. Ja, men det beror helt och hållet på vilka måttstockar man använder. Det har ju länge varit tabu. På inte helt dumma grunder, men alltså det är lite tabu att tala om patienttillfredsställelse. Och det har ju att göra med att det man ofta får då, det är ju så att säga kortsiktig behovstillfredsställelse gillar patienterna. Vad man nu får säga något så. Det gäller inte bara folk som patienter, utan det gäller egentligen oss alla. Att det är väldigt prioriterat att man får snabbt på det sätt, saker och ting på det sätt som man vill ha det. Så att patientnöjdhet brukar egentligen inte alltid vara helt okontroversiellt. Men det har varit så tabubelagt att man har missat poängen med det många gånger. Så man bör nog titta på det lite mer. Det beror på vad man menar med resultat också. Det är ju gammal kontrovers. Måste en patient som har smärta bli helt smärtfri innan resultatet är bra? Eller kan det vara så att patienten med en viss kvarstående smärtnivå faktiskt kan
ändra sin inställning så att de kan leva ganska bra med en måttlig smärta. Jag har jobbat med ryggmärgsskadade. De har ju sådana bekymmer. Och där är det ju alltid så att de som lyckas, det är de som till sist ser verkligheten i vit ögat, kort sagt. Jag har ont. That's it. Ska jag ägna mitt liv åt att vara upprörd över det, då får jag inget annat liv än att ha ont. Jag får försöka lägga det åt sidan så gott jag kan. Och öppna upp för annat. Ja. Så vad är det då som man i den hälsofrämjande processen lägger ner lite extra tid på? Alltså man försöker att prioritera om ifrån det vi vanligen gör. Och tänker man då väldigt skissartat, här borde vi ha någon sån där, symptom/sjukdom, det är ju huvudarenan för medicinskt skolad personal. Och det är väl där man har fått den slagsidan till sjukdomsorientering. Det som ska till för att man ska komma in i personens, bjuda in personen och också få en möjlighet att prata om personens vardagsvärden. Det är ju lite det som är på högersidan staketet i den där bilden. Vad är viktigt för den här personen? Vad har betydelse i vardagen för den här personen? Och sen naturligtvis så behöver vi titta betydligt mer över kring patientens resurser. Väldigt mycket i vården går ju på att titta på vad det är som är fel på dem. Och det behövs viss mån omprioritering där så att man inte lägger så mycket tyngd på det. Det är inte särskilt kul att gå till doktorn och få alla sina brister och skavanker bepratade. Man känner sig inte kanske i toppform efter det. Påfrestningar i vardagen, då är jag inne på det här generella belastningstemat, alltså stress som orsakas av belastningar av alla de slag. Det är en faktor för vårt mående. Och det är det man vill åt också. Så att, då är man, det är då naturligtvis folk börjar undra, men ska vi ta itu med människors alla problem de har? Nej, men vi ska åtminstone sätta ord på att det här har betydelse. Och är man kirurg så kanske man kan säga att jag tror att det här som du och din man bekymrar er över kring vad nu är för någonting, barn och gamla föräldrar och allt vad det här behöver ni faktiskt support för. Och första anhalt kan vara vår kurator där. Medan jag fortsätter att ta hand om det här ortopediska. Att man aktivt pushar på. Det behöver inte vara så märkvärdigt. Men vad är det? Det finns, nu kommer jag in på saker och ting som hindrar oss. Eller i alla fall gör det lite svårare för oss att ta itu med det här. Det finns ju ett... Oj då, gör så här. Oj ja. Det här med styrning. Det är ju... klart enklare att tala till folk än att tala med dem. Det går inte att komma ifrån. Talar man med dem så säger de konstiga saker som jag reagerar på. De kanske har krav som jag inte kan uppfylla. Och då har jag plötsligt svårt i min yrkesroll. Hur hanterar jag en sån dialog? Då blir jag lite mer osäker. Jag tror att det ligger väldigt mycket av hindren för att komma in på ett mer genuint personcentrerat hälsoinriktat arbetssätt. Är att det är en aning osäkrare. Vi har inte längre tolkningsföreträde. Vi vet inte bäst i alla avseenden. Det tror jag man måste vara medveten om. Samtidigt som det är avsevärt mycket roligare. Det upptäcker man ju snart. Man får en varmare och bättre kontakt med patienten. Så det lönar sig. Men, ja. Sokrates, nu kommer den där kunskapsöversikten. Han levde ju för 2500 år sedan. Och han var väl den första av de stora filosoferna som började titta på allvar på kan man säga, människors livsfilosofi. Hur ska man vara för att leva ett gott liv? Det höll han på att snacka om där. Och... han hade en grundtanke som man ofta brukar citera. Att jag vet inte svaret på dina frågor, men jag kan hjälpa dig att hitta svaret hos dig själv. Jag kan inte svara på hur en annan människa ska leva sitt liv. Det går inte. De svaren måste du hitta själv, men jag kan vara behjälplig i den sökprocessen. Så då kan man säga att det var ju väldigt subjektsinriktat. Det är... väldigt mycket personcentrering bakom det.
Sen kom den här figuren upp på kartan 2000 år senare. Det var under en höjdpunkten för spanska inkvisitionen. Det vill säga om man var en kättare och sa någonting som inte stämde med den kunskap som kyrkan stod för på den tiden. Ja, då hamnade man i sträckbänken och tortyrkamrar och annat otrevligt. Så då hade man lite annan syn på kunskap och hur man ska leva sitt liv. Då skulle man följa påbuden ifrån kyrkan som var uttolkare av de religiösa budskapen. Annars hamnade man i sträckbänk. Ingen bra idé. Sen kom upplysningstiden och därefter började det teknologiska genombrottet och sen kom forskningen. Och här har vi ju han som då upptäckte penicillinets gynnsamma inverkan, sett ur vår synvinkel sett, men negativ för bakterierna. Kan man ju säga. Och det blev ett nytt skifte vad gäller kunskap. Nu ägnar vi oss inte åt inkvisition, men vi hyllar naturvetenskaplig kunskap extremt mycket. Och det finns mycket argument för det. Men vi kanske hyllar det så mycket att vi till och med kör över det som Sokrates begrep sig på. Att vi inte är så bra på det längre. För vi är så upptagna av att fortsätta i Flemings och andra skickliga personers fotspår. Evidenstemat lyfts ständigt och i psykiatrin våndas vi lite inför det. Vi har ingen bra evidens i psykiatrin. Riktigt, i den bemärkelsen. Det har vi faktiskt inte. Och vi tycker att klinisk kompetens och erfarenhetsbaserade färdigheter är viktiga. Vi märker att det betyder något, men vi får inte riktigt gehör för det. Utan folk fnyser åt oss så att vi inte har evidens för allt. Och då upptäckte vi, har alla andra så jävla mycket evidens då? Vad har kirurgen för sig in i bukhålan, blev vår frågeställning. Har de någon evidens för vad de gör där? Det är nog personlig inspiration när de trocklar sig fram, tror jag. Jag har inte vågat utsätta mig för det, ärligt talat. Men det sägs det, i varje fall. Det är inte entydig metodik, utan det är handlag. Där vågar vi lita på det. Och så nu kommer den här mannen då som tyvärr liknar, han upprumpar en shejke lite väl mycket. Men det är inte han, det är Martin Buber, en väldigt ödmjuk judisk filosof som troligen inte upprumpade damerna i sin omgivning med björkris. Det ligger nog inte för honom. Men han talar just om objektifiering versus intersubjektivitet. Jag, du versus jag, det. Jag tror vi på olika sätt behöver prata om, vad menar man med att man gör en annan människa till ett det? Ja, ni anar nog, ni begriper nog. Det är svårt att uttrycka det riktigt. Alltså man bryr sig inte om vem det är. Anonymisering, objektifiering är ett sätt att anonymisera. Och där har vi tyvärr lite problem med att det ska vara lika för alla hela tiden. Det budskapet kan hårdraget bli som så att den ene ska inte få det den andra inte får. Och då är man plötsligt inne på en likriktning som faktiskt blir objektifiering. Så man får tänka sig för lite vad man menar med lika för alla. Vad är det? Är det gamla vanliga? Är det efter behov? Eller hur ska man tolka det? Men Bobers huvudtes är jag, du. Det är dialog mellan subjekt. Men då kommer invändningar och säger, men inte fasen, går jag in och blir något subjekt med patienterna? Det är ju oprofessionellt. Nej, då kan man göra ett litet tillägg inom de rimliga professionella ramarna och med det sokratiska fokuset på patientens upplevelser. Mina upplevelser är inte det centrala, utan det är patientens upplevelser. Då är det ändå en intersubjektivitet för att man ser till helheten. Ja, nu tog jag till det här ordet, vad krävs av yrkespersonen? Jag måste ju använda det någon gång för att se om ni reagerar och tycker det känns obehagligt. Ja, det är både det ena och det andra. Och det här är då, vad krävs i syfte att kunna fullt ut arbeta personcentrerat hälsofrämjande? Och det krävs kan vi inte ta bort. Vad har man nytta av för att kunna göra den typen av jobb? Jag satte faktiskt professionella kunskaper längst ner. Det är inte ett uttryck för förakt, men det förvisar att det är väldigt mycket annat som ska till för att förvalta de professionella kunskaperna på ett sätt så att de landar bra hos patienten.
Vi har ju, jag har ju varit under ett antal år huvudredaktör för den stora svenska läroboken i psykiatri, och senaste utgåvan nu som kom ut för några månader sedan, där har vi plockat med en filosofiprofessor som skriver om saker och ting. Fredrik Svenaeus, som han har gjort ett bra jobb. Då talar han om phronesis, mina vänner, säger han. Vardagsklokhet. Det är hämtat ifrån Sokrates tid. Ja, vardagsklokheten. Hur är läget då på phronesis-fronten, frågar vi nu när vi kommer in på jobbet och folk blir bara arga. Tycker att vi gör narr av dem. Det gör vi inte, vi skojar lite bara. Men vardagsklokhet. Omdöme, det goda omdömet. Jag gillar ju att retas lite, så att de har ju... Vad är man har? Man har sådana här ledningssystem i stora organisationer, eller hur? Man har ju naturligtvis ledningssystem för budgethanteringen. Det har jag all respekt för. Budgetprocessen måste man ha ett ledningssystem för. Man har också ledningssystem för avfallshanteringen. Vart det tar vägen. Det är miljöledningssystem. Då börjar elaka rackarna, djävulen vakna inom mig. Så, ja, men vad är, om vi nu tittar, vad är inom psykiatrin? Om vi tittar till, vad är det viktigaste i psykiatrin egentligen? Ja, det är goda kunskaper. Ja, men det är inte så att vi behöver ett väldigt gott omdöme om vi ska kunna klara av det här jobbet. Sa ledningen då. Ja, men har ni ett ledningssystem för omdömesutveckling då, eftersom det är så viktigt? Nej, det har vi inte. Jag har inte hört talas om någonstans. Däremot för avfallshantering. Ja, då har vi lite att jobba på. Och då kommer massa invändningar. Hur ska man kunna utveckla omdöme? Ja, då får man nog tänka lite. Det är i och för sig en relevant invändning, men en relevant fråga, ska jag säga. Men självklart går det. Vad hade Sokrates och de för sig? Tror ni de hade några manualer för att se nu här? Ska vi bläddra i manualen för den och den frågeställningen? Hade de inte. De reflekterade och utövade klokskap och utvecklades gemensamt under årens lopp. Så reflektion är omdömesutveckling, tänker jag. Ja, relations- och samverkanskompetens, det handlar lite om hur pass konfliktbenägen man är. Hur pass lätt man har för att gå i försvarställning. Jag hade ett möte med några chefer för inte så länge sedan. Det var min chef faktiskt, på timtjänst jag hade. Och där tänkte jag, väl trevligt, de vill höra vad vi ska göra av min timtjänst. Nej, det ville de inte. De ville fråga mig och dubbelkontrollera mina timredovisningar. Som om jag hade fuskat. Det var liksom... Då tänker jag, det där var inget bra sätt att bjuda in till samarbete. Att säga, ja, vi vill höra det här. Det finns inga patienter bokar på den där tiden. Nej, så här, beror på att hela jävla datorsystemet på akademiska låg ner i en vecka. Så jag var tvungen att gå in och göra saker för hand. Och då hade jag inte bokat några patienter. Helt korrekt, men det tycker jag snarare. Att bjuda in till gemenskap. Det är inte att söka konflikt primärt. Utan det är att vilja... dela något gott. Affektkompetens. Ja, vad kan det vara? Det är affekter, alltså ilska, ledsenhet, glädje för den delen också, sorg, rädsla, skam. Det är en hel provkarta på olika känsloinriktade upplevelser som man brukar kalla affekter. Det är ju så att vi har ju alla en relation till såna här affekter. Somliga tycker att ilska är en obehaglig historia och drar sig gärna undan när någon blir arg. Andra är tvärtom. De tenderar att skälla på folk stup i kvarten och verkar väldigt intresserade av ilska-affekten. Skamaffekten är ingen som är intresserad av. Ingen av oss tycker om att göra bort sig. Vi försöker undvika det. Ofta är väldigt skickliga på att undvika det. Och Det skamaffekten har man svårt att få fram. Men man vet ju att det är lite skamligt att vara trasig och sjuk. Så att man ska inte underskatta att det finns en skamsituation som låser patienten en aning. Så affektkompetens är intressant. Problemlösningskompetens, det är helt enkelt vardagsnyttan i att... Ja, men om vi nu har någonting som är problematiskt, hur gör man då för att försöka, om inte på en gång se lösningen på? Ja, då får man väl titta på det då. Precis som elementär forskning får vi beskriva situationen och omständigheterna och börja pussla ihop och pröva olika tankealternativ och sen testar vi och sen utvärderar vi. Så det är ju bra.
det här är en del att pyssla med andra ord. Ska vi se här. Och inte minst det här sen då. Nu är vi där och är de gamla grekerna igen. Förtemplet hos oraklet i Delphi, där stod det inskriptioner av Greklands sju vise, och en av inskriptionerna var känn dig själv. Och det, att man har visst öga för sina egna särdrag, inte för att man ska göra om sig, men att man vet lite med sig vad är svårt för mig och vad har jag lätt för, och så man kan hantera det. Några hinder på vägen när man träffar en patient som inte är så lätthanterlig. Ja, det är massa saker ni vet som kan strula. Jag tror vi hoppar över det här. Det blir lite långt annars. Och det här är konsekvensen av det. När vi går i kamp och i försvar och stressar, då är vi vanligtvis inte särskilt personcentrerade och inte direkt hälsofrämjande. Det betyder inte att vi alltid ska bita ihop. Det betyder mer att vi behöver förbereda oss mentalt. Och nu har vi en del hinder att tackla, så tyvärr så är det en del hinder, och man får ju beta av det där i den takt som är möjlig. Det här är mycket från psykiatriperspektivet, som ni ser. Det är väldigt mycket förväntningar på diagnos nu i olika typer av avvikelser, och normalitet blir allt mindre. Alltså, hur får man vara för att vara normal? Får man säga något konstigt eller får man en diagnos? Vad ska det vara bra för? Ja, en tanke kan ju vara att systemproblem omformuleras till individproblem, och nu har ju psykiatrin då lyckats i sin ambition att nå ut till folk. Nu kommer de med vilka frågor som helst. Så att det där måste man göra någonting åt. Jag har ingen enkel lösning. Media är ju inte så kul. Har ni trevliga media här? Som skriver positiva saker om sjukvården? Ibland. Det är vi glada för. Men det var några i Göteborg som hade haft väldigt fina framgångar under 5 års tid med ett väldigt, väldigt angeläget projekt i psykiatrin, och till sist tyckte de, nu är så trötta på att de bara skriver om hur psykiatrin sviker alla patienter och inte ger dem hjälp och så. Kan inte skriva om vår verksamhet här? Och så hörde de oss till Göteborgsposten och sa Göteborgsposten, nej, vi brukar inte skriva om lyckade landningar på Landvetter heller. Vi skriver bara om det som är åt helvete. Det är vårt jobb liksom. Och det har ju en väldigt stark inverkan på allmänhetens förväntningar. För vad ska allmänheten tro? De tror ju att vi luras hela tiden. Vi snackar skit, och det är ju sant. Det gör ju cheferna och till och med säger, vi garanterar patientsäkerheten, säger de. Det är ju jättekorkat. Det kan man ju aldrig göra. Det är ju farligt att vara sjuk. Varför säger man någonting så dumt? Garantera patientsäkerheten. Det är en underlig formulering. Det bäddar ju för att så fort någonting inte blir bra så skäller man på dem då. Här var ju inte patientsäkert, det blev ju fel. Jag gillar inte det alltså. Man har en ambition att göra det allra bästa som går. Det är ju mer realistiskt. Vi garanterar patientsäkerhet. Får se hur det går med Nya Karolinska nu, där läkarna tycker att det här verkar ju fruktansvärt riskabelt. Vi får hoppas för patienternas skull att det inte händer någonting. Men det är ju ett vågspel med den här flytten nu på söndag tydligen. Enskilde patienten kan bjuda motstånd mot personcentrering. Och konsekvensen av personcentreringen är ju att patienten förväntas ha en aktiv roll. Och man försöker att få patienten att frivilligt bli intresserad av att ha en aktiv roll. Det kan finnas hinder för både det ena och det andra där som är jobbigt. Ja, nu talar jag för min egen yrkesgrupp då. Och där är det ju så att vi är några som håller på och försökt att få igång en debatt i Läkartidningen om hur pass mötesinkompetenta läkare är i allmänhet. De är inte särskilt bra på det här ömsesidiga, att bjuda in till den typen av dialog. Man är inte skolad till det. Fast alla säger att de är det, så att de förstår inte vad vi talar om. Det är intressant. Vårdorganisationen. Alltså där måste jag ju säga, det här bekymrar ju mig. Det är ju väldigt toppstyrt. Det är ju väldigt auktoritära organisationer med där politikerna sätter press på hela systemet. Vi måste spara. Så kommer landstingsadministrationen som ska tackla sjukvårdsadministrationen.
Och så händer det saker där uppe. Och så går det top down. Alltså det går direktiv uppifrån och ner. Och det är på samma sätt i Försäkringskassan också. Då kan man säga att systemet är verkligen inte personcentrerat i sitt sätt att relatera till medarbetarna. Generellt sett. Sen löser man ju det på kamratplanet. I flesta fall. Man har väl ganska bra kamratrelationer. Men allmänna intrycket är att systemet är inte personcentrerat. Alltså man ser inte medarbetarnas förtjänster. Man är ute och håller koll. Vad fan har ni gjort här liksom? Vad har ni gjort här då? Och du, hur var det med dina timredovisningar nu? Sa han till mig. Varför här? Du hade ingen patient bokad där. Nej. Så jag var där för att rätta till den skit som ni har ställt till med genom att inte ha fungerande datorer. Ja, var inte så bra det där. Och sen är det ju ständigt ökande byråkratisering med det hela tiden syftet att det ska vara kontroll. Det ska vara kontroll överallt. Och det är svårt att invända mot det. Kan jag stå här och säga, nej, jag tycker inte ni ska ha någon kontroll riktigt. Inte så mycket som ni vill ha. Jag menar ju det. Men det är svårt att argumentera. Faktiskt. Man får ju se som att det här går ut över något annat. Vi har ju motsvarigheten i så kallade tvångsmässiga personligheter. Oj, den där klockan går faktiskt före. Jag har en minut kvar. Ja. Tvångsmässiga personligheter. Det är ju människor som tycker att endast det bästa är gott nog. Är det inte perfekt så är det dåligt. Och då säger jag, det var fel förstås. 95% bra, det är alltid bättre än 100%. Ja, men det fattar de inte. Därför att ska man ha 100% kvalitet på allt, så stannar allting av. Det blir ingenting av. Ska man ha en organisation där alla följer samtliga regler till punkt och pricka, så blir det ingen produktion, det kan jag säga. Man måste småfuska. Eller hur? Alltså blir tvärnit på systemet. Jag antar att de här bilderna inte blir otillgängliga. Ni som kan. De blir tillgängliga och dessutom så känns det ju nu på det kanske glömde att säga över hela världen på YouTube. Okej. Okej. Jag vet inte om det är. Jag tror att hela världen tittar inte. Jag är övertygad om att hela världen inte tittar. Det här är faktiskt rätt bra. Och poängen, den viktigaste poängen här är att skapa tydliga roller med tydliga uppgifter. Vad är det bara du kan göra? Och vad är det bara jag kan göra? Jag har mina yrkeskunskaper, men du har ditt liv. Där är det du som är huvudperson och huvudaktör. Det här struntar vi. Det här kan man säga sammanfattar det hela. Det personcentreringen handlar om att möta en människa för att tillsammans hantera ett problem. Och då kan ju sådana saker som samordnad individuell vårdplanering som är en jättegrej för människor som har mycket problem. Nerbantade versioner av det kan vara ett sätt att göra det lättare för somliga kollegor att jobba ihop sig. Tack ska ni ha. Tack. Tycker det är jättespännande att lyssna på det här. Man får ju många perspektiv på det här med personcentrering och hälsoinriktningen. Jag får inte hålla för nära förresten. Det blir så väldigt frustrande då. Jättespännande, för det är ju liksom en egen utforskning som vi har startat här på Skaraborgs sjukhus. Och man får göra själv den här resan. Vad är nytt och vad är inte nytt? Att ifrågasätta sina egna grundantaganden på något vis, va, i dialogen. Alltså det är jättebra med de här perspektiven. Och sen som du pekar på, vad är det för nya praktiker? Hur kan vi agera annorlunda sen reflektera? Både tänkandet och praktiken, så väldigt värdefullt för oss. Är det några, och sen förlåt att jag inte sa nu YouTube, jag vill tona ner det. Vi sänder det på Fokus på SKAS. Men det finns också någon länk om någon hittar den på YouTube nu. Men nu är ju det över. Lagt kort ligger. Men vi delar gärna med oss av dina PowerPoint också. Sen. Ja. Det vore toppen. Tanken. Ja, perfekt. Underbart. Då ska vi bara höra om det är några frågor här. Innan vi släpper iväg. Du ska få belönas lite ytterligare också. Här. Positiv förstärkning. Se vad det heter. Alla vill ha sin paus. Ja. Evidens. Sofia heter jag. Jag är verksamhetsutvecklare för vuxenpsykiatrin i Skaraborg. Och jag tyckte det var väldigt intressant det du nämnde om, eller den här bilden med hälsofrämjande samtal. Att antingen så är det där förbuden mot tobak och alkohol och
tänk på den här liksom, eller? Ja, precis. Bildbilden. För jag hörde just här om veckan från psykiatrin att vi har inte tid att prata om hälsa, för de är så himla sjuka. Så att man kan liksom inte, då kan man inte också ta bort tobak eller så. Eller motivera till bättre kosthållning eller sådär. Och det var lite intressant. Ja. Alltså, har man den vänstra bilden där på vad de här hälsofrämjande samtalen är, så är det klart att då går det inte. Det också. Liksom. Det där är väldigt viktigt att säga, för jag menar att hur sjuk man än är, hur psykiskt sjuk man än är, så är man en person som har en upplevelse att vara i sin psykiska sjukdom. Och tar man inte kontakt med den sidan, utan bara låter sig bli upptagen av den sjuka sidan, ja, då har man ingen intersubjektivitet, man har ingen samverkan, inget medskapande. Det är desto viktigare att få en person som är väldigt psykiskt sjuk, att bli medskapare, så fort det bara går att prata. Va? Det finns ju omständigheter då man inte kan prata, va? I vissa förhoppningsvis korta faser. Men sen är det ju extra viktigt för de som är sjuka. Det är det med. Ulla-Britt, ja. Vår styrelseordförande Storbrott. Ja. Nej, jag tänker på när du säger att systemet är inte personcentrerat. Och det är klart, tänker man då att vi har ett regionfullmäktige. Under det är en regionstyrelse. Under det är en hälso- och sjukvårdsstyrelse. Under det är en hälso- och sjukvårdsnämnd som i sin tur beställer vården ifrån vår styrelse. Och tillika på det är revisorer som har väldigt tydliga frågeställningar. Och sen tillika på det nationella pengar som man inte vet år från år när de kommer. Och dessutom styrda delar ifrån hälso- och sjukvårdsstyrelsen som vill belöna ett år detta område, nästa år ett annat område. Då håller jag med i att inte vården är personcentrerad. Men i allt detta så har vi ju väldigt duktiga medarbetare som verkligen känner. Och det är ju det som är resursen. Alltså att personalen och medarbetarna tar ett sånt ansvar. Det är jag imponerad av. Och det kommer ju fram väldigt tydligt de här dagarna. Jag håller verkligen med om det. Det ska byggas underifrån, för att systemet är inte konstruerat för att det ska vara personcentrerat uppifrån. Men det kan, alltså, vad säger, man vänder på det hela så att chefer ifrån de lägre nivåerna och uppåt kan jobba för att vara personcentrerade i sina relationer till medarbetarna. Det tror jag vore väldigt bra. Okej, jättespännande. Och som en extra belöning här då så får du en bok som handlar om världens skaraborgare. Och det är mycket förvånansvärt tjock, eller tvärt, vad ska jag säga? Det borde vara tjockare, det är det så jag menar. Alltså, tack så hemskt mycket. Tack för att du kom. Tack.